Här är Ickus. Hygglig, lekfull, skrämmande. Fram, kort, glad, äcklig. Och Blina. Smart, sensuell. Och blodtörstig. Alla är de real monsters. Det är någon som fattas. Ja just det, det är Grumble. Läskig, avskyvärd. Charmig. Jag älskar mig själv. Se dem. Real monsters, varje vardag bara på Nickelodeon. Vad är Nick? Nick är barn, det här barnet, dessa barn, alla barn. Nick är inte en fyrögd fisk, farbror Freds fotsvett eller en fransk filosof. Pourquoi? Nick är barn, är du ett barn är du inne, annars är du... Ute! Nick är för barn, alla barn, överallt, på alla platser, alltid. Nordpol till Sydpol, New York till Nya Guinea. Nick är barn, spelar ingen roll var eller hur. Om de har stora fötter, små huvuden, små fötter, stora huvuden. Om de slopar, rapar. Ursäkta mig. Nick är barn. Et moi? Ute! Quel dommage. Nick är barn, Nick är barn, Nick är barn. Rocco kommer tillbaka!